Den här tävlingen går ut på följande. Att ni ska ta över på andra sidan här och plocka kokosnötter. Och inte hur många som helst, utan det gäller att ha lite känsla här nu. För jag vill nämligen att ni ska komma med hjälp av kokosmjölk så nära det här 3-liters-strecket som möjligt som finns i de här två. Och det kruxet är att ni får bara plocka kokosnötter en gång. Så ni är över och plockar åt er det antal ni tror ska fylla upp. Och sen så tar ni över dem hit och så öppnar vi allihopa och så får vi se. Har ni uppfattat detta? Ja. Känner ni er redo att börja? Mm. Varsågod och börja. Fem stycken skulle vara det bästa alternativet, tror jag. Slå den där Nu har vi 13. Det finns alltså vetingbo precis som hos mig. Oh. Hoppa över, kan vi kasta. Hur många har vi, Kim? 11. Nej, nu är det hårt. Då börjar vi med den första. Hur många nötter har ni tagit totalt? Det var en tom. Ja. Ah, ja. Där ska man öppna en kokosnöt. Hur många ska vi ha? Stå emot nu. Så. Tomt. Det är tomt. Det där räcker. Tror du det? Ja. Jobba, jobba, jobba! Ja. Den var lite där. Den var lite gött, var gött. Lite... Nu har ni 3 liter. Ja, vi har bara 3 kvar. Ja, nu har vi kommit till en situation där vi måste göra en slutlig bedömning. Ni har ingen fler kokosmjölk och ni har kommit upp till 2,2. Det gröna laget alltså. Det orangea laget har däremot massa kokosmjölk och har kommit upp till 3,5 och har 2 kokosnötter kvar. Så därför måste jag nu hälla ut 3 liter så att vi kan se. Det gäller alltså att komma så nära 3-liters-strecket som möjligt. Nu häller jag ut 3 liter här. Får vi se om du har lite känsla för det här. All till. Vad säger ni om det? Perfekt. Så. Nu gäller det alltså att hälla i här. Och är det nu så? Mer än 3 deciliter. Mer än 3 deciliter. Då ser det inte så bra ut för er.
jämnt. Under hår, kan man säga. Ja. Men nu är det faktiskt en liter över. Och här är det faktiskt, som alla kan se, 8 deciliter ifrån. Grattis! Jag måste ge segern till det gröna laget. Tack. Det var det handlar om. Ja, ni får... Tack, tack. Jättekul! Det handlar alltså om att komma så nära 3 liter som möjligt. Det gröna laget var 8 deciliter ifrån och det orange laget var 1 liter ifrån. Alltså vinner det gröna laget. Nu står det 10-0. Nu tar vi reklam. Och efter det så ska ni få se bland annat